Med över 600 miljoner klick på YouTube var de en av världens mest populära humorgrupper under 2013 och 2014. Nästa helg intar de Globen med sin Expensive Jacket Tour. Men innan dess ska de gästa Melodifestivalfinalen nu på lördag. Ja, nu är de här ända från vårt älskade grannland i väst. Norges svar på Filip och Fredrik fast med talang. Välkomna hit, Ylvis! Tusen hjärtligt tack. Det var den bästa introen någon gång. Tack. Välkomna hit alltså. Bård och Vegard heter ni. Ja. Har vi pratat om lite här. Hur mår ni? Vi har det kämpefint. Vi har det fint. Vi har varit i Sverige hela dag. Det är sol. Vi gör press. Det är typ bra. Var det där ditt sätt? Snackar du svenska nu eller var det norska? Nej, jag ska snacka norsk. Vi hatar ju när folk kommer från Sverige till Norge och snackar svorsk. Så därför ska vi pröva att snacka norsk hela tiden. Så nu pratar ni norsk? Det är ju lite... Man får försvenskat lite. Ja, man vill ju gärna prata lite svenska. Så Men ni, det ska vi vara med. ni kom alltså till Stockholm idag? Ja. Med fly. 08:40 från Oslo. Ja, men det är bra. Ni behöver inte berätta vilket flygbolag ni kommer hit med. Okej. Jag behöver inte berätta mer om det. Ja. Ni ska vara med i Melodifestivalen nu på lördag. Ja. Vad kan vi förvänta oss av det? För den som tittar. Nej, konceptet är ju att det är många sånger som konkurrerar samman och så väljer man en och sända till Eurovision Song Contest. Och vi har fått veta att vi bara ska vara mellanökt. Vi trodde vi skulle vara med och konkurrera, men okej. Ja, men för jag läste det att ni trodde att ni skulle liksom vara med och tävla. Ja, måste det kännas... hade ju varit the shit. Då kunde vi ha vunnit och så kunde vi representerat Sverige i, här nere, Japan. Österrike. Men inte mer än som en ära att få vara mellanakt, för då kan ju liksom, det kan inte gå dåligt, förstår ni vad jag menar? Jo. Även om ni är jättedåliga och inte får några röster så är men det liksom... idag i taxin och så satt vi och snackat med taxichauffören vår och så sa hon, när ska ni spela? Så sa vi, mellanakt. När de andra käkar. Är det sant? Jag tror inte på det. Ja, men det är Nästan i alla fall. Så det är ju en slags katastrof. Men okej, vi ska göra det bästa utav det. Men hallå, hur gillar ni Eurovision? Ja, vi har... Jag må inrymma det att de sista åren har jag fallit lite av. Nu förstod jag inte vad jag sa. De sista åren då har jag drabbat lite bakom. Ramlat av vadå? Eurovision Men- Du har inte Vagnen. följt det så mycket. Nej, senaste inte åren. följt Nej. det så mycket. Jaha, så du gjorde det tidigare? Ja, sån 2000. tidlig 2000, det har jag lite koll på. Får man Men fråga, han fiolkillen måste... Fiolkillen, ja. vad heter han nu än? Alexander Rybak. Just det. Ja. Får jag bara fråga hur gamla ni är? Får man ställa sådana frågor? Ja. Du kan begynna du, Bård. Ja, hej. Bård Lusåker, född i 1982. Alltså är jag 33 år den 21 mars. Snart. Ja, Det är samma dag som Globen. samma dag som Globen. Ja. Väder. My God. Och Ja, mitt namn är Vegard Ylvisåker, den lite äldre broren. Lite med chubby. Lite chubby. Och född i 1979. Alltså 35. okej, så ni gillade Eurovision mer när ni var yngre och sen så slutade ni Ja, men göra- nu, alltså, det har bara inte blivit så mycket tid till att följa det. Nej. Alltså, Melodifestivalen i Norge är en lite annan grej. I Norge är det mer skit än i Sverige. I Sverige är det en stor happening. I Norge har det varit traditionellt sett ganska dåligt. Men de senare 3-4 år så har det blivit lite mer som populärmusik i det som heter Grand Prix, ser vi i Norge. Melodifestivalen. Men nu har det börjat att tappa sig lite igen. Ja. Men hörni, Melodifestivalen är egentligen vad kan jag säga, en försmak på vad som komma skall. För ni pratar ju om Globen ska ni inta. Ja, det som Nästa komma helg. skall Ja. är ju att vi... Men ni ska väl berätta mer om det senare? Okej, kul. Ja, för Sorry. vi ska lyssna på The Fox. Vad vill ni säga någonting om The Fox? Nej, det är en sång om en räv. Ja. Är det det enda? Ni har det- kanske sagt tillräckligt om det. Jag tror ni har Många- hört den, ni ja. som lyssnar. Den Vi är kör. helt okej. Ja. Det där var Ylvis med The Fox. Du lyssnar på Metropol 93,8. Vi har alltså med oss norska humor, vad ska man kalla det, fenomenet, gruppen Ylvis i studion. Bård och Vegard, ni är här med oss. Ja, visst. Hörrni, vi pratade förut innan ni kom om våren. Om att den här tiden på året är en sån här tid då man vet inte riktigt, ska man fortsätta med dunjackan? Get Eller, out.
eller ska man, är det du en sån eller? Nej, det där har jag snackat mycket om i det sista. Okej, eller Och ska jag har man den- köra den snygga vårjackan som egentligen kanske är lite för tunn? Men snygga dunjackan då? Ska vi glömma den? Den finns ju inte enligt den oss. finns ju. Anna säger att det inte finns snygga vinterkläder. En Canadian Goose. Har inte du en... Det finns många andra Det finns jackor. jättemånga andra märken också. Jörgen, han är min Canadian Goose. Men du har inte lov, det är Sverige, du har inte lov att säga sådana märker och sånt. Jag är så stränga på dig. Det där är lite som Sverige, Pyongyang. lite som Nordkorea på det där grejerna. I Norge, Det är inte- I Norge kan Det du är se ni allt så här möjligt. Det finns jättemånga olika märken. Hur som Ja, helst, alltså. men ni har ju samma typ av problem som vi har. Alltså Ja, att när ni har samma slags väder i alla fall. Liksom. Vi har bad våra lyssnare höra av sig. Någon som skriver så här, vi sa, vilket team är ni? Är ni team det ena eller det andra? Svettas in eller frysa in våren? Både och, omöjligt att veta. Ena dagen klär man av sig och fryser ihjäl, nästa har man tjocka kläder och smälter ner. Helt klart. Jag tar på mig sån, vad heter det? Ullstillongs heter det i Norge. Brallor, bara långa brallor, ullbyxor. Ull! Ja, Inte det ull. jättevarmt? Det Jättevarmt tar jag ju. på mig i august och så går jag med det till mars. För jag är kall. Men det är psykopatisk. Ja, du känns jag är lite alltid så. kall. Ja, okej. Men jag har en liten uppfinnelse som jag håller på att jobba med, och det är nämligen en jacka som man kan blåsa upp och suga ut luften av. För det är ju luften som isolerar. Så när det blir kallt så blåser den upp, så blir han full av luft. Ja, varm och god jacka det här, kavaj. Och så, oj, nu kommer solen fram, så bara... Men då måste jag bara fråga, ruttnar inte du på samma jacka? För att jag Jo. tröttnar, alltså när vintern är slut, då vill jag kasta den där vinterjackan någonstans och inte se den förrän nästa år. Ja, men vi är män på 30 år. Ja. Alltså. Ja, Nej, vi vill ju ha en neoprendrakt så vi kan ha. Funktionalitet. vi går vidare. Ja, Du vill men gå i jag tänker- våtdrakt. Till de som har lyckats missa er, vilket jag inte kan förstå för det har varit en otrolig liksom, Ylvis-våg senaste året, så kan man ju minst sagt säga att ni har haft ett väldigt framgångsrikt år. Ni släppte The Fox som broke the internet med 500 miljoner, Broke it nästan down. 500 miljoner views på YouTube, det är helt sjukt. Ni har hunnit gästa Ellen DeGeneres, Jimmy Fallon, och jag liksom undrar lite, hur har era egon alltså hanterat det här, helt ärligt? Det har ju påverkat både mig och min familj i negativ riktning. Vill jag säga. Vi har blivit någon... Jag fick nettopp en melding från min kone. Kone, Ja, alltså min fru. Men det vet ju till och med... Ja, men förlåt, jag vill Ja. bara förtydliga. Ja, det är bra. Kone. Så går det bra? Blir det nog succé? Det är det enaste vi tänker på. Ja. Sån är vi blivit. Det är succé. Jaha, du eller menar liksom att ingenting. ribban har blivit, alltså vad kallas det för? Den Otroligt högt. Otroligt hög hög. ribba. Alltså, Ja. är man inte bäst så typ spelar det ingen roll, eller? Nej, det är seriöst så... Ja, men så, vi hade ju hållit på i 13 år, så vår ego är ju allerede, det är ju kört liksom. Det var ju kört när vi var 25, så var vi allerede usympatiska och arroganta, så nu, Men är ni osympatiska? nej, jag vet, det är ju vanskligt att kommentera det. Det är så på egna vanskligt för vägar. oss att se. Ja, men uppfattas ni som det av er omgivning? Är det något som till Ja, det är exempel din vanskligt fru, för brukar hon oss. säga det ibland? Gud vad du är Men, osympatisk. men det ska gör inte ju helt- alla fruar. Nej, vi ska inte höra på Det är vad för sig sin sant. fru säger. Nej. Hörrni, Vi prövar så gott vi kan att vara ja, hygglig. jag är intresserad av det här med framförallt Ellen DeGeneres. Alltså, vad var det roligaste med att vara där? Ja, henne? då, vi hade en sån liten peptalk för själva programmet där vi kom in i garderoben till omklädningsrummet till Ellen. Och så skulle vi snacka igenom och sånt så. Hon var väldigt entusiastisk och allt var fint. Men hon hade sykt hög musik på. Det gick nog sån Lite här spa-musik. munkespa-musik. Sån att, alltså det var rolig musik, men kämpehöj. Så vi måste sitta sån, alright, so yeah! Snacka höjt över spa-musik. Det var väldigt sån lys och mye sån rökelse. Men det känns väl, är inte liksom Ellen, inte allt ett steg ner nu? För en kvinna är det tycker det. Nej, men jag tänker för er att ni har fått gästa liksom Ellen och Jimmy Fallon, alltså så här, vad är nästa steg? Det finns ju ingenting Jo, som är men större. det är det som är så fint. Det finns så många steg. Fordi att ett steg ned kan ju också vara ett steg upp hvis det är liksom hvis man kommer på ett helt absurd talkshow i Hongkong Ja. som har så är ju det för oss i humorvärlden ett steg upp. Alltså Ja. att göra liksom Ellen DeGeneres och Jimmy Fallon är ju fantastiskt stort, men det är också liksom det börjar närma sig något som vi egentligen som är lite sån, alltså vi är ju inte popartister. Nej. Så för oss, vi har varit på ett Good Morning Show i Bishkek, huvudstaden i Kirgisistan. Det var ju för oss en fantastisk upplevelse och
väldigt... För att det var så himla konstigt. Ja, det var väldigt helt spesielt, sant. Så det å få gjøre mangfoldet, det er jo det som er virkelig stort. Det er noe med når du sitter utenfor, så sier de Ylvis! Så kommer du inn, så skjønner du ingenting. Det er jo helt fantastisk. Men la det være sagt, fantastisk for oss å være på Jimmy Fallon. Alltså For alle. Absolut. Jag tänkte på det där du sa, Bård, med att ni inte är popstjärnor. Och det är liksom en sak som jag tycker är så fantastisk med er, att ni, det är väldigt svårt att så här, sätta in er i ett fack, för ni gör så mycket. Hur beskriver ni själva liksom vad ni är? Om ni liksom är på era barns skola, dagis, så är det så här, pappadagen, vad jobbar liksom lilla pappa med? Vad skulle ni säga då? Nei, men nå i Norge har det blitt sånn at jeg tror mine barn sier at jeg jobber med TV. Altså, vi har et talkshow. Det er jo en ganske sånn, det kan man forstå. Da er man liksom TV-host. Men utover det så er det jo masse spesielt vi gjør, liksom, som er litt vanskelig å forklare på pappadagen. Ja, jeg har aldri hatt pappadag. Nei, vi er alltid i utlandet når det er pappadag. Ja, vi er alltid i Sverige. Det är pappadag i dag. Mamma får gå på pappadagen. Ja, mammadag och så är det. Hörni, ni ska dra iväg alldeles snart. Vi ska få behålla er en liten stund till. Och innan det ska vi lyssna på en till låt. Vill du presentera den? Ja, men det här låten är fantastisk. Det var den första låten jag hörde med Ylvis. Den heter Stonehenge, och det var min pojkvän som visade den för mig, och jag bröt ihop av skratt. Och jag visade den för alla jag kände. Och den heter Stonehenge. Varsågoda. Ylvis Stonehenge är i Metropol 93,8. Klockan är snart 3. De är med oss här i studion, Bård och Vegard. Jag känner hela tiden att jag tänker att jag uttalar ert namn fel, men jag uttalar det perfekt. Bård och Vegard. Ja, det är perfekt. Det känns som att, det är perfekt. Hörrni, vi har pratat om Melodifestivalen. Ni har ju något, kanske lite, skulle man kunna säga, fetare för er del på gång nästa helg i Globen. Ja, altså, nå skal ikke vi disse Melodifestivalen. Nej, men det här är ju mer bara er. Helt klart. Ja, Det kan det är vara absolut. Berätta. Det är en konsert i Globen med oss, av oss. Vi håller på i cirka 1 time og 30 minutter og spiller vår musikk og gjør masse, hva skal vi si? Vi gör det vi har mest lyst till. Det vi vill i 1,5 timme. Man vet inte riktigt Och vad det är humor. Det är humor. Så det är en konsert, en arena-gig. Ja, har ni varit här och kört på det här sättet förut? Vi har aldrig gjort någonting i Dette var Sverige. første 2 gigger. Vi begynner med Friends Arena, og så tar vi Globen. Og sannsynligvis etter det så får du aldri mer høre fra oss. Antageligvis noen ganger. ender vi upp på den röda tuppen, galna tuppen i Säffle. Vi kunne varit någon. Vi bara gjorde lite fel. Ja, men jag tänkte på, den heter ju Expensive Jacket Tour, Ja. eller hur? Det är ju ett namn, det är ju både tydligt på så sätt att man förstår att man kommer få se mycket dyra jackor. Tack. Ja. Ja, jag undrar liksom, hur stor är jackbudgeten? Cirka. Det er sikkert ganske lite i forhold til Kanye West. Ja, Kanye har nog... Det säger för sig inte jättemycket. Nej. Nej, det är sant det. Jeg vil si at det er på størrelse med barna til Kanye West sitt jakkebudsjett. Ja, Nej, nej, mindre men än det. jackebudgetet Kanye och... Men de får jo alt gratis. Nei, de men får alt altså, det gratis. er jo bare at vi har... Vanligvis så har vi jo ingen jakker. Så liksom bare å ha en jakke var jo ett steg upp för oss. Men det blir expensive. flera jackor. Ja, det blir Jag förstår inte det här alls. Vadå Och inte? du förstår ingenting? Alltså, Nej. We're talking about jackets. Det är inte att jag inte förstår norska, men jag fattar Nej. inte vad ni snackar om. Vadå Alltså, en jacka? konserten, turnén heter The Expensive Ja, Jacket det förstår jag. Tour. Ja. Och det Betyder är det då att man för har- att vi har många jackor på Coola oss. Lite jackor. coola, lite grymma jackor. Kan inte ni Kavajer. fortsätta den här intervjun med att bara prata svenska? Ja, men det är kul. Och det är bra. Vi tycker, då känner vi oss som sådana som kommer till Norge och pratar norska. Och sen så tänker man bara, vad fan gör du egentligen? Varför pratar du sådär? Kan du inte bara prata svenska? Det gillar ju vi. Så nu tänker vi att ni gillar när vi pratar norska, fast ni inte förstår oss. Men de gör inte det. Det gör ni inte. Och ni vet du Men varför då ni inte förstår förstår ju oss? vi. Därför att ni inte har sån här barn-tv från Norge, fast det har vi. Vi är svenskar. Hej farbror Frej, nej, hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta här och farbror Frej tar fram ett litet finger och nu ska ni höra vad ni med detta lilla finger kan göra. Stopp den i rumpan och ut och kör. Så har du gjort ett avgasrör. Hej du.
Det här är faktiskt ingenting som går längre. Men typ när, du har väl inte sett det här? Nej, jag är för Nej, nej. Men när jag var liten så... Ja. Vi sender det fortsatt i Norge. Det går på Dette repeat. går hele tiden. Gör det? Ja, Är det sant? Nej, det... Har ni kanske har 5 myror i fler än 4 elefanter eller vad det heter det där också? 5 i det 4, nej. Okej. Hur som haver. Vad kul, då kan man alltså se er nästa vecka ifall man vill göra det. Visst du hade... Vill du komma? Får jag komma? Svar, nej, du må betala, men svar helt ärligt. Jo, men detta är väl en slags Jag skulle podd. aldrig... Du skulle aldrig... Bara, Nej. Jag skulle aldrig inte betala. Nej, sant. Nej, sant. Eller hur? You're not that kind of girl. Nej, You can exakt. buy me. Nej, exakt. Ja. Not for sale. Okej, men Nora. Ska du gå, Anna? Ska du gå? Nej, men alltså Jävlar. jag vill. Men jag visste inte om att det var exakt datum. Nu inser jag att jag sa innan att jag var Ylvis största fan i Sverige och nu raserar den här bilden för Ja, jag tänkte visst verkligen. det. Jag hade inte köpt biljetter, men det är klart jag vill gå. Jag älskar Men er. du Så ska, att jag, vad är det du ska? Va? Varför kan du inte gå? du menar att du vill ha en ursäkt på varför Ja, jag inte kan? Hon ska äta middag är det- med sina svärföräldrar. Jag ska ta middag med mina svärföräldrar och så detta är gå liksom på ski. detta lägger föring på vår karriär i Sverige. Så vår största fan ska hellre gå på ski. You gotta see this show. It's awesome. Hörrni, Ja. tack så jättemycket för att ni kom hit. Tack för att vi fick komma här. Vegard och Bård. Jag måste säga det igen. Vegard och Bård, Bård och Ja, Vegard. Ja. Fantastisk plattform. Lycka till på lördag och med allt som ni har framför er. Tack. Metropol 93,8. Vi älskar Stockholm. Metropol.